تو توالت پپردیاب بدیشه الو در شتم لو ورشتام بنانر ایدوست که بیتاره ایده پو بیده ارت بارن سوینسک پروگرام لیدره یه سوینس تیوی پروگرام یه سوینسک ستودیو سفر مید مینا دامر پا مینه هرر هره کلم زم سکریف مین کنف مونس مولر Ja, mina damer och mina herrar, vad har hänt i veckan? Jag har slickat TV4s rumpa för att behålla det här jobbet. Och just därför har vi med oss vår kära Studio Hitler, eller vad man ska kalla det för. Studio Hitler. Hitler. Det luktar på mitt finger där. Det luktade som mot mamma. Svärtaxi. Ja, det här är ju studion och sen så finns ett kontrollrum. Ett vad då? Kontrollrum. Kontrollrum. Sen står det tvåan nu. Tvåan eller? I kamera tre här tar vi publikbilder. I ettan så tar vi inspelningsbilder och sen så tar vi Måns i tvåan. Hur får ni plats med den här i Måns tvåan? Ja, det. Men vad fan har du gjort med Evert? Ingenting. Han var så här, jag hittade honom. Eller hur, Evert? Jag har ju kopierat Måns manus, eller? Ja, visst. Varsågod. Smack in mot till. Smack in mot till. Vad fan är det här? Rumpa. Mina damer och mina herrar, idag har vi tagit reda på hur det är att vara Måns och jobba i en studio. Och jag har lärt känna mig en ny vän, eller hur älskling? Din mamma! Jag älskar dig också. Hej då!